Fina ytor, Ishizaki drar bollen mot Bangura. 1-0 AIK! Ett strålande anfall för AIK som får jubel. Det är hans sjätte mål för säsongen, Mohamed Bangura, 1-0. Nyman kommer in med inlägget och tvingar Karlgren till att tippa hörna. Lite överraskande farligt blev det av inlägget från Nyman. Bangura utmanar Wahlqvist. Och han gör det skickligt och han gör det bra. Till Pereira som matar inlägg mot Goitom och det är 2-0 AIK! Ja, det är visserligen Goitom som gör målet. Men vilket förarbete av Bangura! Det är hans 13:e mål och nu är han ensam skytteligaledning. Wahlqvist har skott och vilket skott! Men vilken säsong, Jens! Det bara regnar in häftiga fotbollsmål och Linus Wahlqvist ger oss ytterligare ett. Jag undrar om man tror på det här själv. Det är ju liksom 30 meter något i den stilen. Jag vet hur många mål Linus Wahlqvist har gjort i sin karriär. Det är en praktpärla han får på. Kamara! Nyman! Och Kamara gör inte mål från det läget. Det är mer än utmärkt. Det ska nästan inte gå. Han gör det bra. Nyman sätter in det inlägget parallellt med mållinjen. Ingen offside där inte. Kamara tar sats. Han kommer förbi. Och det är hörna för Norrköping. Men då blåser domaren, trots hemmaprotester, så blåser domaren av för full tid. Och det är 3 poäng till AIK som är med i guldruschen, även om Norrköping är förbannade för att de inte fick lägga hörnan. Och de menar att det fanns tillräckligt med stopptid. Och nu ska Jan Andersson också in, plus alla andra spelare, in och prata med Al-Hakim.